den röda tråden. Det unika med hälsosamtalet är att man får en helhetsbild av individens livssituation, hälsotillstånd plus egna resurser och framtidsplaner. Man får en bredare, djupare bild av personen man har framför sig. Man får bakgrunden, nutiden och man avslutar med framtidsplaner. Helheten. Det är viktigt att se den här miljö han eller hon kommer ifrån. Familjeförhållande man har haft och familjeförhållande man har nu. För att kunna förstå sig på det nuvarande hälsotillståndet. Skapa tillit. Framtidstro. Det är viktigt att knyta ihop säcken och kunna se framtiden. Och kunna våga drömma och se framtidsplaner. Men ibland är det svårt att se framåt om man inte mår bra. Då är det bra om vi kan normalisera tillståndet. På det sättet att genom ett pedagogiskt samtal kunna förklara att det inte är så konstigt att om man kommer från en jättesvårt hemförhållande känner man tecken på oro, huvudvärk och många olika saker som innebär att man inte mår bra. Detta brukar hjälpa individen att se att okej, det är så jag ska må efter att ha mått så dåligt i hemlandet. Det är inte konstigt att jag mår dåligt. Men då vågar man börja kunna tro att framtiden kan se annorlunda ut. Klargörande. Det är väldigt bra om du förklarar för personen du har framför dig varför den personen har blivit utvald för hälsosamtalet. Vad hälsosamtalet innebär. Vad du kommer att fråga om. Att det kommer att handla om dåtiden, nutiden och framtiden. Och ännu viktigare att prata om tystnadsplikten. Du behöver berätta klart och tydligt att du och tolken har tystnadsplikt. En annan sak är att berätta hur lång tid du har på dig. Det är en stor skillnad om man har en halvtimme framför sig för att svara på frågor eller man har 2 timmar framför sig. Bemötande. Den ska vara respektfullt och välkommande. Om du har vårdnadshavare och barn hos dig, då ska du göra klar för vårdnadshavare att du vill höra barnets svar. Du ska förklara också att du kan ställa frågor till vårdnadshavare så småningom. Men i första hand vill du höra på barnets svar. Du ska tala till barnet och inte om barnet. Du ska anpassa ditt språk till individens ålder. Och du ska bekräfta hela tiden att de har förstått dina frågor. Bekräfta förståelse. Ibland behöver du fråga 2 gånger. Eller flera gånger för att försäkra dig att du får det svar du är ute efter.
Som exempel kan jag nämna att när man frågar om man har varit utsatt för våld, det kan komma en negativt svar. Man bedömer inte att man har varit utsatt för våld. För att det som man har varit utsatt, som till exempel att man har blivit slagen varenda dag, att man har blivit slagen med sparkar och sådär, det tillhörde vardagen. Och det är därför det är extra viktigt att du bekräftar att den personen förstår vad du är ute efter. Knyta ihop säcken. När vi avslutar hälsosamtalet, då är det väldigt bra om du förklarar för personen du har framför dig vad du kommer att göra med informationen du fick. Det är klart och tydligt att hälsodelen kommer att hamna hos dig som skolsköterska till exempel, eller de ska stanna på vårdcentralen där personen tillhör. Men en annan sak, det är den informationen du fick om fritiden. Då får du ha tillåtelse för att föra vidare någon sorts information. Det kan vara till exempel att du måste knyta den här personen med någon frivillig organisation, men då måste du alltid ha tillåtelse för det.